Hej och välkommen till mig. Nu har vi lördag den 12 september och jag ska testa en ny öl som finns på bolaget. Jag har en jobbig hicka. Om ni undrar varför jag låter konstigt. Sjöstadens... det här är en bocköl. Sjöstadens heter den. En öl med karaktär. Är på 7%. Extra stark. En lager. Den här iskall. Den har stått i kylskåpet sedan lunch idag. Jag har faktiskt inte testat den här förut. Så det ska bli väldigt, väldigt intressant att testa på det. Den här kostar 18 kronor, men då får ni en krona i pant tillbaka. Så, jag tycker burken är väldigt fin i sig. Bryggs i Sverige för Brewer International Sverige AB. Så det är något ställe i Stockholm som gör den här burken. 17 kronor kostar den. Bolaget säger maltig smak med tydlig beska, inslag knäckebröd, aprikos, honung och apelsinskal. Ta och lukta på den här nu då. Den här luktar ungefär som Pripps Blå. Extra stark. Det var väl det första som kom upp i mitt huvud. Så ta väl och smaka på den här då. För att ändå vara en 7,0 så var den här faktiskt väldigt lättdrucken. Smaken var inte så förfärlig som det kan vara på vissa sjuer. Den här var ganska lätt, om man säger så. Vissa sjuer kan vara väldigt mycket smak. Alltså smakar mycket spritaktigt, om ni förstår vad jag menar. Men det gjorde inte den här. Så den här var faktiskt väldigt dyr, men den var också väldigt god. Så har ni inte testat den här, så gå gärna till bolaget och köp den. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Ha det bra, hej då!